Vi ska i det här klippet ta och kolla lite närmare på vad är en varant för någonting? Så att en varant är ett investeringsinstrument, en derivatprodukt som speglar andra tillgångar, aktier, index, råvaror och så vidare. Men de har sina egna små villkor. Det finns egentligen två stycken typer av varanter. En köpvarant. Om du nu tror på uppgång, då har du rättigheten att köpa någonting till ett förutbestämt pris. Ju mer det stiger, Ja, du får köpa här nere. Ju bättre för dig. Tror du istället att någonting ska falla, ja, då vill du ha en säljvarant. Då har du rättigheten att sälja på den här nivån. Ju mer det faller, du kan sälja här uppe. Så det finns egentligen de två. Och det som definierar en varant, det är att du betalar en liten insats. Man kallar det här för en premie. Så det är en liten del av värdet. Då. Det här gör ju att det blir en hävstångseffekt. Säg att en aktie kostar 100 kronor, men du bara behöver hosta upp 5 kronor i premie. Ja, Mellanskillnaden skapar ju den där hävstångseffekten. Varanter innebär alltså en högre risk. Det är mindre pengar. Det kan svänga väldigt mycket snabbare och förlusterna kommer betydligt mycket fortare. Sen är också typiskt karaktärsdrag för varanter. Är att det finns ett slutdatum. Ett datum egentligen där den kommer att förfalla. Så du måste agera innan. Att köpa eller sälja. då. Så tänk på det. Hävstång, slutdatum. Det här är en liten introduktion till varanter. Har du fått upp nyfikenheten? Se då till att läsa på lite extra så att du känner dig hemma innan du verkligen ger dig in i det här.